Kändes fantastiskt att sitta och lyssna och höra allting som görs konkret. För det är framförallt genom handlingar, genom mod som vi är med och skapar ett samhälle där alla kan vara med. Och där nordbor med invandrarbakgrund och utan invandrarbakgrund kan vara med och forma samhället. Där vi skapar nya kulturer men också har en bibehållen egen kultur. Mitt namn är som sagt Soledad Pinheiro-Misa och jag har den stora äran att få vara er moderator här idag. Det känns otroligt kul att få vara här och jag ser väldigt mycket fram emot att inspireras av alla konkreta exempel, för det kommer att finnas väldigt många av. Jag ser fram emot att samtala med er under pauserna, luncher och middagar, för det finns otroligt mycket kompetens i det här rummet. Man säger mycket av det som det viktigaste nästan under konferenserna sker i fikapauserna, när man får möjlighet att prata med varandra och byta visitkort och tala. Jag tänkte idag just inför när jag tackade ja till den här konferensen, så var det mycket just för att kultur och civilsamhället har varit helt avgörande för mig för att jag ska kunna utvecklas och hela tiden sträva efter att nå min fulla potential. Jag heter som sagt Soledad och alltid fått höra så här: Soledad, gud vad fint, så här, sol, solidaritet, så himla vackert. Och så brukar jag säga, ja, det är verkligen, alltså, jag älskar verkligen sol och därför är det lite utmanande ibland att bo i Norden. Men, och jag älskar solidaritet. Men Soledad betyder ensamhet på spanska. Ja, exakt. Ja, det tolkas snabbt här för ni är med i lektionerna. Och då brukar folk också räcka och säga, ja men gud. Men anledningen till att jag heter Soledad är bland annat för att mina föräldrar kom som politiska kvotflyktingar till Sverige. Och min mamma kände sig fruktansvärt ensam under hennes första period i Sverige. Så hon bestämde sig för att hon ville ha någonting i Sverige som blev en koppling, för att hon insåg att hon kommer bo här i några år. Och valde att bli gravid och föda en dotter som fick heta Soledad. Och det är jag som blev den här kopplingen också till Norden och till mina föräldrar. Men just att heta Soledad har alltid också påmint mig om vikten just att se till att inte många människor känner sig ensamma och få ta del av samhället. Och där har just engagemang i de civilsamhället öppnat upp otroligt många dörrar för mig, har gjort just att jag har hittat en gemenskap. Kulturen har också varit otroligt viktigt, för den har hjälpt mig att se saker ur olika perspektiv. Och också påminner mig om att jag är medskapare i det här samhället. Att det går att skapa och forma om. Och vikten just för att vi ska kunna förstå oss själva av varandra, så är det otroligt viktigt just att kunna se saker ur olika perspektiv. Och också lite beröras. Och att kulturen har ju en fantastisk förmåga att komma under huden på något sätt. Så som det blev nu när barnen spelade och man bara blev helt tagen. Och det är en fantastisk sak som kulturen har. Just kring mitt namn så är ett annat exempel kring hur kulturen har hjälpt mig att se saker på olika sätt. Så har jag den enorma privilegiet ha en fantastisk författare som en av mina närmaste vänner. Jag är solmor istället för gudmor till hans barn. För han tyckte solmor lät bättre, det är helt magiskt. Så jag har äran att vara solmor till hans barn. Han heter Jonas Assen Kemiri. Och han gav mig en fantastisk gåva, just han är ju otroligt begåvad kring ord och böcker. Och det var nämligen att han skrev om mitt namn med exakt samma bokstäver som Soledad Pinheiro-Misa. Så skrev han om det till passionerad melodi. Och han sa just, det passade mycket bättre än ensamhet, för det är lite mer du, just passionerad melodi. Och det här med passion har också varit en röd tråd i mitt liv. Och som tur är har jag haft väldigt bra förebilder. En av dem har varit Jan Eliasson som var min mentor under några år. Och sa också just att du är väldigt passionerad. Men när man har mycket passion kring saker så är det viktigt också att ha mycket compassion. Man ska alltid kombinera passion and compassion. Och en annan stor förebild för mig och som har verkligen för mig har varit en otroligt viktig exempel på hur man kombinerar passion and compassion. Hur man kombinerar otroligt mycket kunskap och engagemang med handlingskraft är Sveriges nuvarande demokrati- och kulturminister. Och med det så vill jag hälsa Alice Bah Kuhnke varmt välkommen. En stor applåd.
Tack Solle, Soledad. Vilken fin inledning. Jag var så inne i det här compassion och passionerad melodi. Så jag bara, när du sa mitt namn, det är ju jag. Men vad viktigt. Och också väldigt bra beskrivet, Solle. Det här med hur kulturen och vad den har betytt för dig och det civila samhället. Jag tror att vi är många som tackar det civila samhället. Människors önskan och vilja att samlas och skapa plattformar, arenor, mötesplatser. Jag hade aldrig varit Sveriges kultur- och demokratiminister om det inte var för det svenska föreningslivet. Om det inte var för scouterna och kyrkan och Röda Korset och hembygdsrörelsen och allt det som gav mig en plattform att bli sedd. Att lära mig att höja min röst, att organisera mig, att skriva brev till kommunen och att sitta på årsmöten och ropa votering! Tack vare det civila samhället. Och därför är det också viktigt för mig att vara här idag. Och nu ska jag inte göra misstaget att bläddra bland alla bilder hela tiden. Du gjorde det hela tiden. No, även solen har sina fläckar. Men det är därför jag är så glad att vara här och att det är så många som är här. Och precis som Soledad, Solle, hon kallas för Solle. Och precis som Solle sa så är det ju oerhörd kompetens bland er. Oerhörd. Så jag ser fram emot fikat för att tömma er på tankar och reflektioner. Den mest omfattande flyktingkatastrofen sedan andra världskriget är just en katastrof. En katastrof och en kris. En kris för dem som har tvingats fly sina hem och söka sig ut i det okända för skydd. Vissa har menat att det är en kris också för de länder till vilka människor på flykt har sökt sig. Det tycker jag är att förringa vad en kris är. Det är inte de nordiska samhällena som genomlever en kris. Det är det inte. För även om vi som länder, som nationer, står för stora utmaningar, både i mottagande, i vår förmåga att ge människor, barn, unga och äldre en plats i våra samhällen, och också i de långsiktiga frågorna som handlar om integration, så är våra samhällen starka samhällen. Vi har varit starka under en lång tid i jämförelse med många andra samhällen och platser på vår jord. Så vi måste se framåt och kabla upp våra armar och prata om just detta och mötas och dela de bästa och godaste erfarenheterna för att kunna bli ännu bättre och göra saker ännu bättre. För vi har alla de bästa förutsättningarna. I fjol sökte, som ni vet, fler än 160 000 människor, varav 35 000 var ensamkommande barn, asyl i Sverige. 35 000 ensamkommande barn. Det är ett stort antal. Men bakom varje siffra så finns en människa. Och det talar jag ofta om i olika sammanhang. Och vi talar ofta om det i Sveriges regering. Att tala om människor. Tala om barnen. Tala om människor på flykt. Inte tala om flyktingar eller bara tala om siffror i stora grupper. Utan hela tiden, ständigt, våra diskussioner bottnar i människa, barnet, barnen. För att påminna oss om, vad är det vi beslutar om? Vad är det vi gör politik kring? Vilka utmaningar är det vi står inför? Tala om individerna, människorna. Och det är människor som behöver förutsättningar för liv. Barn som behöver få möjlighet att studera. Vuxna som behöver få en plattform att kunna vara förälder utifrån. Att ha någonstans att bo. Att skapa ett rum åt sina barn. Att få ett jobb att gå till. Och det handlar om att leva. Inte enbart överleva. Det är två olika saker. Överleva,
Det är en sak. Och där kan människor gå igenom mycket. Och människor just nu lever i helveten. Och de överlever. Man slås av detta. Människans förmåga att överleva. Men vår utmaning här i våra länder handlar också om det andra. Nästa steg. Leva. Skapa liv. Eller hur? Ni hör ju skillnaden. Visst gör ni? Överleva. Leva. Och här kan kultur göra skillnad. I sig själv och i det direkta mötet med individerna så fyller kultur överlevnaden med liv. Kultur kan fylla överlevnaden med liv. Sveriges nationella kulturpolitiska mål säger att alla ska ha en möjlighet att delta i kulturlivet. Och alla kulturmyndigheter har sedan en lång tid tillbaka i uppdrag att främja mångfald och interkulturellt utbyte. Men allt kan inte göras och bör inte enligt mig göras i offentlig regi. Staten och kommunen och det offentliga är inte bäst på allt. Det finns till och med saker som staten och kommunen, hur mycket det smärtar mitt statsvetenskapliga hjärta, så finns det sånt som vi är riktigt dåliga på. Men det lyckliga är ju att det finns då andra plattformar i samhället som gör just det som vi inte är bäst på ett fantastiskt sätt. Och det civila samhället är just en sån arena. Därför så hade vi ett stort fokus under förra året, ett extra stort fokus just på det civila samhällets organisationer. Och vi började träffa organisationens företrädare varannan vecka för att lyssna, för att vi förstod att ska vi mäkta med och ska vi skapa de bästa förutsättningar vi kan, så behöver vi lyssna väldigt, väldigt noga. Vad säger organisationerna? Vad behöver de? Och det arbetet, när vi då träffades varannan vecka och sen började vi träffas en gång i månaden och sen utvärderade vi vad vi kommit fram till. Det ledde fram till en helt ny modell för samverkan mellan Sveriges regering och det civila samhällets organisationer i Sverige, som vi nu börjar rulla ut till alla ministrar och alla departement, och det heter sakråd. Det betyder att vi istället för att träffa formellt en eller två gånger om året, så kommer vi nu träffas regelbundet och i tidiga skeder, så att vi får inspel från föreningslivet innan vi gör politik. För vi har märkt att vi behöver lyssna mycket, mycket mer på det svenska föreningslivet. Så den här sakrådsmodellen ser jag fram emot att så småningom utvärdera men också sprida. Och vi har ju otroligt goda anledningar till att vara stolta över våra föreningsliv, över de civila samhällena i våra länder. Och just därför är ju också de här arenorna, forumen som skapas, så otroligt viktiga, för att vi behöver dela våra best practice och också dela det som inte har lyckats, för att inte göra samma misstag. Några siffror från Sverige. I en befolkningsstudie så framgår det att 53% av den svenska befolkningen deltar i ideella verksamheter. 53%. Och i snitt så investerar var och en av dessa människor 4 timmar i veckan på ideellt arbete. Och det är ju så att är det någonting som vi just nu kan i en positiv mening dra nytta av, så är det ju att vi lever i samhällen där människor är vana vid och vill organisera sig utifrån olika rubriker och olika plattformar. Det viktiga här som vi från det offentliga måste beakta och respektera och påminna oss om som politiker, det är ju att det utgår från en frivillighet. Att det inte ska vara våra definitioner av organisationer som ska göra som görs, utan att vi lyssnar väldigt noga till vad de olika organisationerna utifrån sina stadgar och sina medlemmars vilja vill göra. Och så får vi anpassa oss för att möta det och skapa förutsättningar för det. På EU-nivå så har det inrättats en särskild så kallad OMC-grupp som arbetar med att samla in best practices just vad det gäller kulturens roll för integration. Och det är lite av samma sak som vi gör här just nu, fast på nordisk nivå.
I mars så gjorde EU-kommissionen genom stödformen Kreativa Europa en utlysning för stöd till sektorsövergripande projekt med fokus på integration av människor på flykt via konst, kultur och audiovisuella medier. Och den budgeten, den totala budgeten, den låg på 2,3 miljoner euro och det kom in väldigt många ansökningar. I projekten så ingår totalt 62 organisationer och varav 9 stycken är svenska. Och det var bara Italien som kunde skryta om fler deltagande organisationer. Det var också flera av de här projekten som ur svensk perspektiv, eller som också leddes av svenska. Ett av dem som vi vet mer ganska mycket om, det är Storytellers Without Borders. Det är Filmcentrum som är projektledare. Och man arbetar med film och rörlig bild som verktyg för att unga människor som är på flykt eller har varit på flykt ska kunna ge uttryck för sina berättelser och sprida dem. Ett annat svenskt projekt är Shared History. Och det är Färgfabriken i Stockholm som tillsammans med partnerorganisationer i Lettland och Polen som sammanför konstnärer med och utan erfarenheter av landsflykt kring gemensamma projekt och berättande. Och det här är ju spännande att även då från länder i Europa där regeringarna kanske visat prov på att inte vilja vara delaktiga och ta ansvar, så finns det människor och organisationer i det civila samhället som vill göra det. Och det här är något som jag ofta som minister påminner mig själv om. Att se bortom regeringar, se bortom sådana som mig själv. Utan se till folket och lyssna till att människor vill mötas. Och är det någonting vi är i mer behov av än någonsin mellan våra länder i Norden men också mellan våra länder i Europa och världen, så är det utbyten. Skapa mötesplatser, envist se människor och gå förbi de där eventuella hindren som finns för att just skapa de här mötena. Vi vet ju att verkligheten ser väldigt olika ut och att vi lever i en tid av vägval som görs med flera val som har varit men också val vi står inför i Frankrike och Nederländerna, och det kan med stor sannolikhet få en påverkan på människors möjligheter att både komma till våra länder men också att bygga liv i våra länder. Men det som också är intressant, det är att allt för ofta så ser vi att motviljan och rädslan gentemot människor på flykt är störst där mångfalden är som minst. Alltså motviljan är som störst i de samhällen där mångfalden är som minst. Det vill säga, om man aldrig möter varandra så är ju rädsla en naturlig reaktion. Det finns mycket att vinna på att skapa möten och mötesplatser. Bland de som har kommit till våra länder under de senaste åren så finns det, som ni vet och som Sanni också tog upp, konstnärer och kulturarbetare. Och många människor har ju också flytt just för att de är konstnärer, kulturarbetare, för att de arbetar med opinionsbildning i en annan form. Och för ett par veckor sedan så hade jag den stora äran att överlämna Svenska Pens Tucholsky-pris som gick till den turkiska författaren Asli Erdogan. Och hon har sagt att författare är ingen titel, utan det innebär att man är talesman för mänskligheten. Det tycker jag, när jag läste det, är väldigt vackert och viktigt. Talesman för mänskligheten. Men det var ju inte Ashley som tog emot priset, utan jag fick dela ut det till hennes mamma. För Ashley sitter fängslad just nu. Enbart på grund av sin kamp för mänskliga rättigheter. Så sitter hon i fängelse. Och hon riskerar att dömas för livstid plus 17 år. För att hon har höjt sin röst och kämpat för mänskliga rättigheter.
Och hon är ju tyvärr inget undantag. Hon är inte ensam. Det här sker just nu runt om i Europa och världen. Inom det nordiska samarbetet så hyllar vi ofta yttrandefriheten och vi håller den högt. Och Sverige och Finland firar ju i år 250-årsjubileet av tryckfrihetsförordningen. Och då är det ju en hederssak att vi kan erbjuda fristäder för de kulturskapande förändringsaktörer som kommer till våra länder för skydd. Och jag är väldigt stolt över att Sverige har flest fristäder i hela världen. Det är någonting jag skryter ofta om, samtidigt som det måste bli väldigt, väldigt många fler. För fristäderna gör verkligen skillnad både för den enskilda konstnären men också för hela samhället runt omkring. Och det får jag ständigt bevis för när jag reser runt och träffar fristadskonstnärerna men också möter de skolor i de kommuner de lever och andra aktörer i samhället. För ett par månader sedan så var jag i Växjö och då träffade jag fristadsförfattare Errol Özgüray från Turkiet. Och han var en av dem som vittnade om hur han hade kunnat fortsätta arbeta och fått igång sitt skapande och sitt skrivande tack vare att han nu kände en trygghet och levde i frihet. Och jag har gett Statens kulturråd uppgift att arbeta vidare med, för att jag vill ju säkerställa att vi just nu sprider de goda exemplen om fristadssystemet och vilken roll som fristadskonstnärerna kan spela för hela samhällen i hela vårt land. Men när det gäller nyanlända konstnärer och kulturaktörer så handlar det inte enbart om fristäder. I Sverige så har till exempel Riksteatern, Svensk scenkonst och Teaterförbundet tillsammans med Arbetsförmedlingen inlett ett samarbete för att just ge plats för att skapa arenor och jobb för konstnärer, professionella kulturarbetare från bland annat Syrien, Irak, Iran och Uganda. Och i den satsningen så ingår praktik på bland annat Dramaten, Operan och det ingår mentorskap och workshops. Initiativet kallas kompetensintegration. Och just detta att ta vara på allas olika och individuella kompetenser är helt avgörande. Och här är det ingen fråga om någon sorts välgörenhet eller om att vara snäll. Utan det handlar verkligen om hållbarhet. Och det är inte bara ord utan konkret handling. Och det finns flera olika exempel på just hur man går från ord till handling. Ett annat samarbete är Clowner utan gränser och Cirkus Cirkör. I mars så startade de ett gemensamt projekt där de besöker boende och andra samlingsplatser för människor på flykt i Sverige. Och genom kreativa och sociala och fysiska aktiviteter som cirkusträning så ger de både varma välkomnanden och chans till delaktighet. Kultur kan ge egen makt, hopp och styrka. Men kultur kan också ge möten, skapa möten och öka förståelse för den andra. Kulturen i sitt egenvärde skapar ofta unika möten som upplevs olika beroende på vem personen är som deltar eller ser eller hör någonting. Biblioteken är ju ett konkret exempel på hur detta kan ske. Och precis som Sanni tog upp tidigare så har vi nordiska kulturminister bidragit till att stärka arbetet som biblioteken utför genom stöd till Nordiska nationalbibliotek och för en gemensam plattform för inköp och förmedling av litteratur och medier på andra och på många olika språk. Att lära sig språket i sitt nya hemland är förstås helt avgörande. Men vi vet ju alla idag att integration underlättas genom att också ha en stor förståelse och kunskap i sitt egna modersmål. Den står inte i vägen, det egna modersmålet, för integrationen och för att lära sig ett nytt språk. Om 25 år
så kommer våra barn och barnbarn att få läsa i historieböckerna om hur olika samhällen på olika sätt hanterade den största humanitära katastrofen sedan andra världskriget. Och det är nu som just vi, var och en av oss, bestämmer oss för hur kapitlet om oss ska beskrivas. Hur kommer de beskriva vad vi gjorde? Hur kommer de tala om och berätta om möten som dessa i historieböckerna? Vad gjorde vi? På vilka sätt försökte vi mötas och stötas och blötas för att göra mer? För att faktiskt skapa ännu bättre förutsättningar för att ge människor plats, sammanhang, liv. Inte enbart överlevnad. Jag vill att det ska stå i böckerna och att det ska pratas om hur vi stod upp och ställde oss upp. Och att vi rustade oss och höll ihop med öppna blickar så här. Och öppna armar. Och att de berättade om oss att det var lite krisigt ett tag och att man visste inte hur det skulle sluta. Men sen så plötsligt bara reste de sig och sa, för fasen. Vi är liksom några av de mest unnade i världen. Det här klarar vi. Och hur de berättade om hur vi blev liksom det goda exemplet som liksom kom med ljus och värme. Och bara och vände och vred på det och bara byggde upp och skapade bättre förutsättningar. Jag vet att det kan bli så. Men jag vet också att vi klarar inte av det om vi står ensamma. Eller om vi målar in oss i ett hörn. Men vi klarar av det om alla era goda exempel får än bättre förutsättningar. Och om vi lyssnar till varandra. Och om vi är modiga nog att våga bottna i vår övertygelse om alla människors lika värde. Jag är väldigt glad att vara här. Tack så mycket. Tack Alice. Vi ska också få en bok. Det kan ni ge direkt. Tack så jättemycket.